Peter Björnvall, assisterande tränare i Ängelholms FF. Det räckte inte i toppderbymötet. Nej, tyvärr inte. Det stämmer bra. Vad var det som föll avgörandet? Varför gick Landskrona från Ängelholms IP med alla tre då? Ja, just målet blev ju en liten olycklig situation. Och det är ju sådana saker som man måste minimera ju högre upp man spelar. Så att det är väl det enkla svaret. Så de känslorna vi hade omsatt inte vi. Om man tittar inför den här säsongen så Landskrona som snubblade lite på den mållinjen redan förra året. Ett tippat topplag, de sticker ut hakan och Ängelholms FF, ja vad trodde vi egentligen? Var skulle ni överhuvudtaget vara? Och ni var serieledare inför. Förklara hur det har gått till. Jag tror inte man kan förklara allting hur det har gått till, men den här gruppen har vuxit sig starkare och starkare hela tiden och ibland när ingen tror på en då blir man faktiskt ännu starkare än vad man egentligen blir annars. Så att, jag tror det är mycket psykologi. Vi har pratat varje dag efter träning. Man har gjort en bra träning igen. Vi är på gång. Vi kan. Ni kan. Vi ska visa upp oss för alla. Och då sliter man hårt. Och duktig huvudtränare, duktiga spelare, då funkar det. Är det den här underdog-mentaliteten? Vi ska visa att vi visst kan. Jag tror det är nog den enklaste förklaringen. Sen kan man ju prata mycket om andra saker. Men det är nog den största. Tack så mycket. Tack själv.